Jo, men jag har höga förhoppningar. Jag hade väldigt höga förhoppningar för förra vintern. Men lyckades ju bryta revbenet och kände ju att allting blev bara fel efter det liksom under säsongen. Så nu har jag höga förhoppningar faktiskt inför den här vintern. Och försöker ju ändra på det jag tyckte var... Jag tycker kanske att jag var ännu bättre form vid den här tiden förra året. Och att jag vrider på det lite i år liksom, och att jag ska få den formen inför vintern nu istället då. Så nej, men jag tycker att jag ligger med bra där jag ska vara. Nu är det som sagt typ 4 månader kvar tills vi ska tävla på riktigt liksom. Så att det är dags att börja göra det riktiga jobbet nu.